Nu ska jag visa er mina 2 bästa seglingsövningar. De här gör jag ofta med mina deltagare. Och den första, den går ut på att lära sig att segla vid i vind. För jag menar att slör, halvvind, det är väldigt enkla bogar. Då gör det ingenting att man vinglar. Läns kanske man inte seglar så långa sträckor, framförallt inte som nybörjare, för att det kräver väldigt mycket koncentration. Och mot bidevind, dels är det roligt och sen är det ofta nödvändigt att segla bidevind. Och då vill man ju förstås ha både kort väg och hög fart. Så att det gäller ju att lära sig att hitta det här läget. Och måste man då vara uppmärksam på det precis hela tiden. Ja, man behöver använda sina sinnen, menar jag, alla sina sinnen. Så vi brukar börja med att de får segla bidevind en stund för att bara känna på lite grann hur det är och försöka bli lite uppmärksam på hur båten beter sig när man kommer lite för högt i vind. De får svänga upp mot vinden och iaktta beteendet när båten, man kan först höra att det rasslar lite grann i seglen. Sen kan man känna att farten minskar, att det är som att båten nästan sätter sig ner lite grann och så reser den på sig. Och nästa skede så ser man att det börjar slå in i förseglet och storseglet och sen börjar det fladdra och sen är man uppe i vindögat. Och det här får de göra några gånger fram och tillbaka och vara uppmärksam på vad som händer. Och sen nästa steg är att de ska göra det och blunda. Då får de svänga sakta upp mot vinden och då är meningen att de ska vara så uppmärksamma på känslan i båtens beteende att de förstår att nu börjar jag närma mig, har kommit för högt i vind. Nu ska jag falla av en liten aning. Ja, den andra övningen, den kallar jag för Rädda Henry. Och den har ju inte jag hittat på. Det är en manöverbordövning för segel. Jag tänker så här att i en skarp manöverbordssituation, då tar man ner seglen och går för motor. Du har ju en helt annan precision när du går för motor. Att kunna komma tillbaka till den platsen där den här personen har trillat i och dessutom kunna stanna båten där och inte driva iväg. Däremot så tycker jag att denna Rädda Henry är en fantastisk övning att ha som en seglingsövning. För att ja, men man styr fram och tillbaka och svänger hit och dit och det blir jippar och det blir slag om vartannat. Och har man inte förstått förr hur viktigt det är när man seglar att faktiskt veta hela tiden varifrån vinden kommer, då blir man väldigt uppmärksam på det när man gör Rädda Henry-övningen. Och av det skälet så brukar jag alltid då ha ett hårt skotat storsegel för att inte det ska ske någon olycka. Men att focken får de hålla på och ta fram och tillbaka och trimma. Nåväl, då går det till så här. Vi kommer seglande och vid någon tidpunkt så hivar vi Henry. Henry är ju då alltså en boj. Och det första man gör efter att ha tappat i Henry är att falla av. För att meningen är att man ska komma nedanför honom i förhållande till vinden. Vi har ju vinden här då. Så ja, när man har kommit en lagom bit nedanför så att man kan segla bidevind tillbaka, så gör man ett slag eller en jipp och börjar segla bidevind tillbaka. Och när man är kanske ett par båtlängder nedanför, ja men då svänger man upp i vind för att tappa farten lite grann och så att det ska gå att fånga Henry. Och det blir många olika varianter på det här och alla är ju väldigt bra övningar. Det kan till exempel vara att du föll av men du gick för så att säga brant nedanför Henry, så att när du svänger och går tillbaka igen så kan du inte segla för du har honom rakt i vindögat. Nej, men då kan man ju bara falla av igen och så seglar man bort lite åt det andra hållet och gör ett slag där och får bidevind tillbaka. Det andra alternativet är att du kanske inte föll av tillräckligt. Nej, men det gör ju ingenting heller, för att om du då har vänt här så kan du ju gå ner lite grann och sen i alla fall få bidevind tillbaka. För det är svårt att ha någon annan bog än bidevind tillbaka, för att då ska man svänga så kraftigt så att det kan bli svårt att verkligen positionera båten precis alldeles bredvid Henry. Och det är ju just det här positionerandet som är så himla bra med den här övningen, därför att man lär sig så mycket om hur man gör för att få båten att gå dit man vill. Både att få fart i den och att tappa farten och att
beräkna hur den rör sig i förhållande till vinden. Lite mer åt höger. Ska vi känna vad som händer i båten? Sakta åt höger. Lite saktare så vi verkligen hinner känna det. Känner ni att vi bromsar lite nu? Va? Vi tappar farten lite grann. Båten reste lite på sig. Är man uppmärksam kan man höra ett lite knarrande ljud ifrån seglen. Och nu ser ni att det börjar... Ja, nu hörde man knarret och så börjar det komma in. Så det här, nu är det fara och färde. Nu gäller det att svänga tillbaka för nu tappar vi snart farten. Och då har vi inte styrfart nog för att kunna svänga tillbaka. Ja. Så nu vill vi komma tillbaka och nu har vi fortfarande fart i båten så att nu kan vi fortfarande hinna svänga tillbaka och få seglen att fylla från andra hållet. Ska jag blunda nu då? Blunda nu. Och så ska jag svänga åt höger egentligen. Vänster. Upp mot vinden, ja. Och så kastar du en blick upp ibland så du ser att du svänger långsamt. Hörde du ljudet? Ja. Ja. Och där. Nu. Ja, precis. Och nu börjar det fladdra. Ja, men då svänger du tillbaka. Det här är ju Henry. Så nu åker Henry i sjön. Så, man överbord. Och då, det första du skulle göra var att falla av. Så att du kommer alltså nedanför honom i förhållande till vinden. Och sen ska du kunna gå bidevind tillbaka. Och så tänker du på varifrån vinden kommer så att du vet när du jippar och när du slår. Annars märker du det. Jag går liksom, jag vänder så att jag har några meter kvar. Då seglar jag, så får ni sköta seglen. Ja. Ska vi se. Nu får du bestämma dig om du ska svänga åt ena eller andra hållet. Jag kör lite hitåt först då. Okej, jag drar då. Där. Får de passera där? Ja, det gör de ju fort, men... Ja. Ser du honom fortfarande eller? Ja. Ja, han brukar vara rätt så lätt att se. Men nu är han, ja precis. Nu skriker han, hör jag. Ända hit. Kom och rädda mig! Nu kommer vi! Det är bra att hålla honom vid gott mod. Ja. Men nu då kommer jag ju ha lite fart här. Det var det jag kände också. Ja. Det kändes som att det gick jävligt fort. Sen kan du skota lite hårdare här nu och hjälpa henne att komma lite, lite högre upp i vind. För sen kommer jag ju att försöka stå rakt. Ja, precis. Då är jag med. Det är bättre. Ja, du kan ta mer. Sen så nästan. Tar ni honom nu då? Oj, kör över han. Här kommer han. Alltså. Toppen. Jättesnyggt!